Ja, det är stor räcka. Ja, kör. Gled han bort? Sista, ja. Men den där kan man göra lite överallt, olika ställen. Ja, absolut. Fina roligt. Ja, jättekul. Vad roligt. Ja, jätteroligt. Filma dig själv istället. Du är aldrig med på någon jävla film. Men har ni min jävla röst med hela tiden istället? Filma Johanna då som kör. Nej. Hallå! Nämen! Sådär, jag ska det se ut. Börjar du bubba ner eller? Jag har inte varit det. Jag har precis ställt ut grejerna bara. Så att det... Ja, vad har du gjort idag, Otto? Så har du druckit bira bara. Vart avfull. Nej, fy fan, var det mycket i år. Va? Blev det mycket i år? I studion, eller? Ska du få köra här? I studion? Nej, jag har ju varit på avfullning på det. Jaha, du vet vad den är. Den kom ju. Jag kör ju nu, så jag måste göra det här så nog kan jag göra det. Jaha. Färdningspass, driven. Ja, så gör man en sån här trappa hemma. Ja, det är en skittrygg på soffan. Eller gamla TV. Sover man i hallen bara. Ja, Han titta. Sen såna här då. Ja. Nu är cola och sprit den andra då. Ja, cola och säg någonting kul då. Jag ska säga något roligt då. Ja, det var så här och i tisdags ja. När jag gick ut. Alltså! Hej! Säg något roligt. Hur har du det här då? Ett par timmar. Så det går. Den här gröna färgen för... Jättegrön. Jättegrön. Mossgrön. Moss, snyggt! Nej, jag har det. Grön. Minigolfs gräsmatta grön. Förbannade där. Och jag kommer upp här och så är det fullt jävla. Lyxet mål. Riven bord. Ja precis. Kort va? Det finns längre. Eller drar man ut den? Vad är det? Vad ska vi göra? Skivan bara. Kör rökmaskin och allting med strobb och grejer. Oh, fan, vilken fest. Det känns ju ganska trökig. Ja, de är ju skitfläskiga. Jävla färgglatt och hela regnbågsfärgskala. Jag glömde. De här två då. Barcelona. Varför? Jag behöver plugga. Från Barcelona till Österfärnebo.
Det är inte dumt eller? Via Storgatan. Underhåll utfört 2008 i april. Då är det olagligt då. Jag tänkte att du går ner för 10.